verkligen så här att det lag som är mest engagerat, det lag som har den bredaste truppen och de som verkligen vill vinna. Och det är ju precis det handlar om nu under de få veckor som ligger kvar under SM-slutspelet här nu. Och det är ju precis det som det gäller också under de 6 månader som ligger framför till valdagen. Vi har det lag som har alla förutsättningar att vinna. Men det handlar ju om att varje spelare gör sitt på defensiven, när vi backar hemåt, men också när vi anfaller, att var och en spelar på toppen av sin förmåga. Och vi vet också att när vi spelar tillsammans så blir resultatet så oändligt mycket bättre än om det är 5 solospelare i ishockey, va. Spelar man som ett lag så åstadkommer man också resultat. Och detsamma gäller ju alliansen. 4 partier är mer än 1 plus 1 plus 1 plus 1. Det blir mer än 4, det blir åtminstone 5. Jag tror att vinnaren blir